quatre chaudes. Oh, son sac. En bit in i januari 2021, kanske nionde, stämmer det? Ja. Och det har utlovats en solig dag med väldigt svag vind från norr av SMHI. Man ser ju här borta att det faktiskt ljusnar i himlen. Och lite hit om det så ser man vindstruten och backen. Klockan är strax 10 på morgonen. Och Bernhardt och Kvisten och jag har råddat tag i lite korv. Så att det blir flygfest. Woho! Men det här ska jag pensionera mig. Det vankas mat strax, eller? Ja, här kommer det bli Anton Tillman korv från Roslagen, norra Roslagen. Ja, det blir det. Bra kötthalt också för de som inte är vegetarianer. Sen blir det med faktiskt den fantastiska farmor senap från Sundsvall. Det är min gamla kompis från 80-talet som sätter senapsfabrik i Sundsvall. Så den kan jag verkligen rekommendera. Jag har med mig en extra flaska som pris till någon som utmärker sig. Det är du och Leandro som har landat i mitten där nere. Ja, men problemet, jag har ju redan 12. Jag skickar mig en kartong varje jul. Okay. Jag har väldigt många sådär. Jag vänder mig om att springa som en... Du har lagt skärmen här på marken. Ja, lite noggrann än förra gången. Okay? I snön. Alla de här, är det dina instruktörer allihop som är här? Ja, rubb och stubb, hela högen. Det är Marina och Malin som stod och flina åt mig. Nu har du en i backen där också som... Ja, men lycka till! Tack! Spring! Jättar!
Simultanstart med advance-skärmen. Ja, Marina sätter efter. Och sen kommer Emil. Niklas kraschar i backen. Emil hänger som en flygekorre. Ja. Tack för oss. Hålla på Emil nu då. Woho!